Varmt välkommen Andreas. Jo, tusen hjärtat. Om du egentligen skulle börja med att förklara dig själv lite som en fotbollsspelare. Nej, jag är en offensiv högerback med bra löpskraft och bra fart och en god inläggsfot. Kommer närmast från Brann, kom dit som 13-åring. Kan du förklara lite din fotbollsresa därefter? Nej, jag kom ut av Brann som 13-åring och var central mittbane och blev fort omskulert till högerback. Och så ja, har jag blivit värre på den platsen och ja, fick min debutsäsong i fjol för SK Brann. Men om man då kommer som en central mittfältare, hur tar man beskedet att få spela högerback? Nej, det gick ju fint. Jag klarade att tillpassa mig fort och fick ledning av att skåra mycket mål som back. Och då trivdes jag extra gott på backen och det var beskeden fin att få. Men innebär detta också då att du trivs av bollen och gärna vill ha boll? Ja, jag önskar att ha boll och jag följer att jag är bollsäker. Förra året blev det 22 ligamatcher. Hur tyckte du att din utveckling blev under året? Jag följde att jag hade en ganska brått utvecklingskurva och gjorde en bra debutsäsong. Jag skårte ju 3 mål och hade väl ett par assist också, så jag är förnöjd med den. Och då när Malmö FF hörde av sig till dig, hur gick tankarna? Nej, det var ett tillbud jag inte kunde ta nej till. Det är ju en stor klubb och jag följde nöjd med på Champions League. Det var extra gøy när skandinavisk klubb gör det. Bra Champions League, så det var ingen tvil. Känner sig extra bra då att det är norsk tränare? Ja, det är ju betryggande och det ger ju en trygghetsfölelse. Om vi då blickar framåt, 2015 ligger framför oss. Åge säger nytt guld i serien och även sikta på Champions League. Ditt personliga mål, vad var det? Nej, det är ju att spela mig in på högerbacken och ja, ta guld och komma till Champions League. Tack. Varsågod. Alltså,